Bärs. I kvällens program möter ni bland andra Marie Fredriksson, Sanne Salomonsen.
Jag har tagit med Marie Fredrikssons lås för att vara på plats när hon kommer tillbaka och ställa några riktigt djupa frågor och ta reda på vem är hon? Myten, människan, artisten. Jag ska passa på att snoka lite här men som ändå inte är. Marie Fredriksson med en egen kamera, det vet jag inte om det är ja, riktigt. Ja, vet, nu har jag faktiskt tänkt att göra ett reportage om dig istället. Jag är så jäkla trött på alla frågor. Det är samma frågor om och om igen. Men har du verkligen fått alla frågor? Nej, det finns faktiskt en del frågor som jag faktiskt aldrig någonsin har fått. Vet du vad det är? Nej, faktiskt inte. Till exempel har jag också spelat med Åke Kråkan Nilsson, den rockande markläggaren. Precis som jag. Jag tror faktiskt jag kan svaret. Ja, det har du gjort. Ja, det har jag. Var det med Strul? Det var med Strul, ja. Vi kom på honom då. Har de inte ställt den frågan? Nej. Det är rockhistoria. Ja, det är kul. Det är absolut kul. Sen finns det en till. Ja. Har jag också snott stolar på Röda rummet? När det fanns en gång i tiden. Här, Bernsjöda rum? Ja. Nej, jag chansar på nej. Ja, rätt. Är det det har du gjort. Ja, det har jag gjort. Ja, jäklar. Och fortfarande står de kvar hemma hos dig, har jag hört. Ja, det gör de faktiskt. Tunga rykten i stort. Vad är det här? Det är muckraker. Sista frågan. Ja. Ska jag inte vara med någon mer i det här programmet? Jo, det ska du. Jag tror rätt, att du ska vara med. Rätt, du klarar det. Ja, vad vinner jag? Lampaté eller en fotfil? En fotfil. En fotfil, ja. Tack. Och du ska vara med om 20 minuter, ja, är det så? Ja. Oj.
Marie Fredriksson.